frågor som uppstått så här långt. Jag bedömer det som att detta inte är några konkurrenskänsliga frågor, så att även om det är en grupp som har frågat, så när kommer besiktningsprotokollet? Svaret på den frågan är 16 april då, med andra ord. Det där var dumt. När jag skriver KL på min dator så tror den att det ska stå klinker, för det har jag lärt den att det är det mest troliga. Det var inte riktigt min. Nästa fråga. Har vi fria ekonomiska tillgångar? Man kan väl säga så här att ni, om jag minns rätt, ni har väl inte ett lönsamhetskrav på er. Ni ska ju göra en budget, ni ska ju kalkylera så såklart. Men ni ska beräkna kostnader, så att fria ekonomiska tillgångar, det kan man väl säga att ja, i princip, men att ni får hantera det med varsamhet. Men i princip ja. Däremot så står det i uppdragsbeskrivningen på vi ska ju ha beräknade intäkter och besparingar också. Att, i en kostnadskalkyl, för det blir det ju, det kommer, de här energiåtgärderna kommer inte, om man säger, och blir en vinstmaskin på kort sikt. Så att ni behöver tala om vad ni sparar. Alltså kilowattimmar omräknat i timmar och sådär. Eller omräknat i kronor. Tredje frågan. Ligger husets placering i backe? Nej. Det ligger 80 centimeter. Det är källare, 80 cm under mark. Och det var nog svar på de frågorna, va? Eller han som har ställt dem, eller den gruppen, har ni fått svar på era frågor? Blygsamt, ja. Det var ett anonymt svar från Christian där. Yes. En annan gruppfråga. Tolkar vår grupp det rätt om vi behöver välja minst två byggnadstekniska punkter för VG och minst två punkter gällande installation, eller var det sagt att vi behöver utföra samtliga installationspunkter som står i beskrivningen? Då tittar vi. Ja, en bra fråga. Helt rimlig också. Då står det att ni ska redovisa delprojekt var för sig med energiberäkning och kostnadskalkyl. Minst två alternativ per delprojekt. Vad jag menar med det är alltså att ni ska, för att nå en VG-nivå, så ska ni visa att ni har ställt två alternativ mot varandra. Annars så dräneringen kanske är det som är svårast då, men säg att ni hämtar, ni snor en
en dräneringsbild från Platon och så tar ni fram en löpmeterkostnad gånger hur långt det där nu är. 100 meter löpmeter runt om. Och så är det klart typ. Så här, då klarar man bara G. Kan man visa att man har övervägt två lösningar så kommer man också upp på VG. Så för att alla alternativen, alla grupper ska göra en lösning per delprojekt. Det vill säga 8 stycken klossar här. För att nå VG så behöver man visa att man har funderat på två varianter. Vad exakt är ett delprojekt i det här fallet då? Detta är ett delprojekt där. Dränera, isolera grund. Det här är ett delprojekt. Tilläggsisolera fasader. Detta är ett delprojekt. Byta fönster och balkongdörrar. Detta är ett delprojekt. Bygga varmt tak, nytt tak och valfritt material. Så att där är 4 delprojekt där och där är 4. Så totalt 8 delar är det. Robin frågar om 2 olika dräneringslösningar. Ja, och det kan jag säga erfarenhetsmässigt så är det den som är svårast att redovisa. Men som ett tips då, dräneringen kan inte bli så väldigt mycket annorlunda. Dräneringen kan inte bli så väldigt mycket annorlunda. Däremot så kan mängden och typen av isolering vara olika. Så ni kan energimässigt jobba på olika, med olika isoleringstjocklekar och på det viset visa att ni har labbat med siffrorna. För att få G så ska man, så ska gruppen lämna in, så ska gruppen ha en post per de här 8. 4 stycken under rubriken byggteknik, 4 stycken under rubriken installationen. Ja, alla. Helt riktigt. Visst är det. Ja, men det är fint. Det kommer bli jättebra det här. Åsa Lindén är lite oroad att jag har kastat ut er i för tunga uppdrag. Men det tror inte jag. Åtta stycken delprojekt. Att uppnå G. Alternativ i respektive delprojekt för att nå VG. Jag går vidare. Var det samma där eller? Nej, jag vet inte. En annan grupp. Ska vi göra alla arbeten och för att få VG ska man komma med 2 alternativ på varje arbete och analysera vilket alternativ som är bäst. Så att, den här gruppen har i alla fall tolkat så som jag tänkte. Så att, där svarar jag bara ja. Sen har vi en som egentligen handlar om SketchUp-frågor. Och det visar jag gärna. Jag tror faktiskt att jag kanske häromdagen lovade att jag skulle spela in en film hur man eller hur jag klistrar in en ritning och skalar in den för att jobba vidare med den. Det tror jag att jag kan lösa senare idag. Elvira avslöjade sig.
Men det var bra att du lyckades själv. Det är bra. Andreas? Ja? Det är jag som har frågat den här frågan. Ja. Jag vet att du la ut en film. Ja. Och vi försökte göra exakt samma som du gjorde när vi skulle skala in ritningen. Mm. Men när det kom till själva skalmåttet och vi skulle... Du vet, den blir gul och du höjer och sänker den så att den här 3 meters höjden förändras. Ja. Det kom aldrig dit. Hur, okay. Så känns det att vi missade någon liten grej där. Okej. Men ska vi se. För det är 2 frågor här egentligen då. Dels har du att hur man döljer ett våningsplan. Alltså så att vi bara tar bort en hel... Ja. Vi får bara bort så vi... Då ser vi fortfarande balkarna och väggarna och det. Mm. Jag ska se om jag kan... jag kör ni i Pro-versionen eller i... Pro. Japp. Du inte göra det just nu alltså, men... Nej, men jag kan göra en... Det har jag ju sagt att jag ska göra. Så att det är en film om det. Men hur man labbar. Men man kan säga att om du går in i sketchen och högerklickar på... först kan det ändå få dubbelklicka för att öppna om det är så att det är många delar som är grupperade. För jag jobbar så att jag gör... små grupper eller komponenter och sen så när jag har ett gäng komponenter så gör jag dem till en grupp och så vidare. Så nu tänker du att du kanske får dubbelklicka det in i modellen. Okay. Och sen... Men säg att du har hela huset då. Mm. Ska man göra varje våning till en grupp? Går det att göra det? Ja. Det vi ska göra? Ja, det skulle man kunna göra. Jag ska se om jag kan... öppna den här igen. Så, Sen vi träffades med vår grupp och vi satt i typ 3 timmar och försökte lösa detta. Men vi... Mm. Det tar ganska lång tid när man inte är pro på detta så att säga. Ja, jag förstår. Om jag gör så här. Min dator den blir lite seg när jag håller på och spelar in och kör mycket samtidigt här, men jag sparar in den som en som ett alternativ bara där då. Nu är den jag kan göra så här så att jag... Alltså enda anledningen till att vi har frågat är för att vi vill få fram boarean på ett smidigt sätt och kunna mäta ut den. Så har du något annat förslag så kanske det är bättre. Nej, men det är väl ett sätt att, och det är ju även om man säger för att mängda fönster och fasader och sådär. Men som det ser ut på skärmen nu, då har jag hela byggnaden är en enda grupp om man säger. Och jag ska kolla så att det inte är några släkta lager, men allting ligger med. Så att allting, om jag exploderar den, det kanske var lite väl drastiskt förresten, jag ångrar mig. Om jag exploderar, då ska jag inte göra så då. Och om jag klickar då på, alltså jag markerar till exempel vinden, om jag väljer dölj i det läget. Så släcker jag, jag ser att min takvåning är lite stökig där.
grupperna har inte riktigt blivit ordning tydligen. Nej, det är nog det här vi höll på med också. Ja, jag ser vad som är. Jag vet, första lektionen eller någon gång så gjorde du det jättesmidigt och då bara blev det försvann det på en direkt. Ja. Kan det vara så? Jag vet inte om jag var i den. Jag kanske ska gå in i den modellen ni har och frisera den. Den gruppen hade jag faktiskt inte koll på att taket var så stökigt. För att vi kan, alltså om man, antingen så gör man på det här viset att man så här döljer och på det sättet tar sig ner till ner till boarierna. Eller så skulle man ju kunna om man markerar ett plan, inverterar urval och på det viset döljer, så det kanske var den lättaste vägen faktiskt. Okej, men nu är du nere här. Hur kan du nu mäta ut det med mätinstrument liksom? Med det mätinstrumentet där så ser du, om du klickar i ända, det är 38,5 meter. Ja, det är jag med på, men för lägenhet, tänkte jag. Då, här kan du, skulle kunna göra så att du, om du väljer rektangelverktyget och så lägger du en rektangel där, en rektangel där, en där. Och så kan lägga ihop en där. Och så den ytan du har där är ju det. Den här, förlåt. Nej, jag fattar. Nu är det, nu har du kvadraten. Men det går att göra så här. Det var bara min fråga. Ja, där är enligt det här då ser den 49 kvadrat. Det kan vara så att den väggen där, om man ska vara petig, det beror lite på tjockleken på den. På ritningen så är den, då ska den faktiskt med i den boarea. Så då får vi dit då. Så man kan se arean på lite olika sätt, men markerar man en yta så här, alltså den prickade ytan då. Så är den, nu är den 49,36 kvadrat. Så att ett sätt, om du har laddat ner, eller när ni laddar ner modellen, SketchUp-modellen. Ett sätt är att göra den lättare, det är att ta bort tre av husen. Jag skulle kunna lägga några minuter på att faktiskt fixa till grupperna så att det går att plocka isär det där utan att det blir 1000 miljoner bitar. Men får man ut bjälklaget här så vill jag påstå att det går att mängda sig fram till lägenhetsmåtten, eller ytorna. Hur mäter man trappan, höjden i trappan liksom, arean i trappan? Du mäter planet i, kan man säga, i, så att trapphuset är den yta som är per plan, men så höjden har ingen betydelse när du mäter area. Okay. Så att man mäter, kan man säga, i luften på sätt och vis då. Right.
Ja, men det var ett bra svar, tack. Yes. Okej, okay. Jag tittar på chatten och får en fråga från Mr. Good. Kan du förtydliga vad du menar med status på öppningskompletteringar? Samma som skick? Ja, samma som skick. Bra fråga. Jag har inte tänkt på att jag slänger mig med olika uttryck. Men skicket, ja. Jag hade inga frågor kvar där. Yes. Har vi några mer bra frågor? Om inte så har jag ett tips till. Om vi nu ska titta på vinstlägenheter, för vissa av er kan nog tycka att det där verkar att det är roligt. Alltså det där, det egentligen är detta det liknar mer projektarbetet som ni ska göra till hösten, för då är det mer affärstänk. Nu har vi fokus på energi, men jag ska inte stoppa er från att smaka på den här varianten att fixa med lokalerna eller fixa med vinden eller sådär. Och då, jag kan skicka med länkar till det här, men det finns en blogg på nätet som jag är skyldig till och som är jättegammal vid det här laget. Men den är det här, just det inlägget som är uppe nu tror jag är läst ja, rätt många gånger. 100 000 kanske. Eller sådär. Och det poppar fortfarande upp. Om man säger. Så jag skrev ett tag om. Hur man. Hur en förening kan tänka. Om råvindar. Så det finns en serie. Med. Inlägg. 2014 så kom det en ny, eller man ändrade lagen lite, så det här med det som vi kallar för attefallslägenheter, i min värld så var det mycket, mycket större än attefallshusen. Så att jag sa honom inte vad bloggen hette, den hette Synkblogg, men jag skickar med länkar till det, men om ni googlar på Synkblogg Råvind så borde de här inläggen komma fram. I 2014 så kom det en lagändring som gjorde att man kunde bygga lägenheten max 35 kvadrat utan hiss. Alltså man kallar det för jag kommer inte ihåg, minskad tillgänglighet tror jag, eller minskad tillgänglighet, så att det är, man kräver inte hiss, vilket har gjort öppnat för väldigt många vindsbyggnationer helt enkelt. Att dra upp hiss är i regel ganska dyrbart. Så här i dessa inläggen finns lite vägledning. Jag skulle nog säga att ni behöver ha koll på det här bland annat då, om det är en vind eller våning. Där kan ni läsa om det. Det är lite skillnad på vind och våning. För att få lov att bygga attefallslägenheter så måste det vara en vind. Och sen så finns det ett inlägg här som heter förstudie. Och då kan ni få lite tips på hur man kan tänka, hur man kan mäta och hur man kan redovisa det där.
Bilderna här är från en liten utredning som jag gjorde för länge sedan på en vind på Arkivgatan i Göteborg. Jag tror inte att det blev, jag kommer inte ihåg, eller ja, jag var inte med i alla fall, så jag tror inte att det har blivit något där. De hade inte tillräckligt bra drivkraft i den föreningen. Så att där finns lite att läsa om, och det vågar jag påstå att ni rent affärsmässigt kan tänka lite på samma sak. I lokalfrågan. Alltså om ni tänker att det här med att bygga själv eller sälja. Sådär. Så det kan ni labba med lite grann. I de här bonusprojekten för att uppnå VG med spets. Där. Så. Länkarna skickar jag upp på portalen. Det verkar, eller jag kanske lägger dem ett mejl. Antingen portalen eller ett mejl. Frågor på projektet i övrigt? Annars så mejlar ni in frågor till mig. Jag har rätt så bråda dagar. Jag är inte riktigt med att prata så mycket annat än på avsatt tid, men jag kan hantera det efterhand. Om ni formulerar era frågor i mail, är det har jag ju sagt tidigare, är det så att ni har mer, kan man säga, konkurrenskänslig fråga, så svarar jag bara till gruppen. Är det den här typen av mer allmänna frågor, så kan det vara lika bra att alla får samma information samtidigt. Yes, jag kommer att köra upp denna lektionen på YouTube. Vi får se hur långt det tar en stund. Jag måste pilla lite med det. Renderingen brukar ta en stund och så ska jag med på YouTube och vända. Så att det är nog inte, det blir nog kanske tidig kväll. Filmen om SketchUp i mer rappare format, den kan jag spela in under tiden faktiskt. Så att jag ska inte lova för mycket, men idag borde jag kunna ha det klart. Vill ni ha en uppgift till? Är det någon som känner att det att man skulle vilja göra den, nej. Det är inte bra när ledarfigurerna svarar på det viset. Ja, jag älskar er också. Annars kunde ni fått vara med i en tävling att rita Attefallshus i Samåker. Det här ligger ju som ni vet i Samåker, den här. Ert projekt. Och det pågår i andra sammanhang en tävling de närmsta 10 dagarna att rita Attefallshus. Så att är det någon som har tid över och SketchUp-klåda, så går det bra att åka tag, så får ni åka med på tåget. Det betygsätts inte, utan det kommer bara mötas med jubel.